going to join us. Yeah. So, where are we? Zwolle. Zwolle. Netherlands. Yes. Amazing. Am I in the picture? In the picture? Ah. Hey. Oh, amazing. You do that. Någon får ju offra sig och på sig av direkt. Zwolle. Yeah. Yeah. This is our new stage costume. Oh, that would have been awesome. Yeah. We are in Zwolle. Hey, Benen. Hello. How are you feeling in Netherlands? Too bad. Too bad? Yes. Why? I don't know. How was yesterday? Because this motherfucker of camera was broken last night. When 20,000 people. And yeah, sold out. It was amazing. And going to the backstage. How? Otippat att man hittar dig vid ölaset. Kanske ska ta den i öppning. Grönsch. Grönsch. Sen ska jag ta med mig. Skitfina. Jag tror jag har en sån. Jag har med huvudet. Har aldrig öppet en sån här innan. Jävlar. Så. Skit! Det var roligt om du inte hade styrka när du öppnade flaskjäveln. Jag har kämpat hela kvällen. Är det något? Eller ska jag hålla? Öppna. Okej. Okay. Vad fan var det? Okej, fy. Skål! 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 Klink. Maybe I should start drinking too. Yeah. I think that's good. Snyggt. Really pretty. Åh, oh, kyrktorn. Holland. Hej Albert. Hej. Jag tror inte att du är fucking hård. Harry Potter. So, Indian Harry Potter. So what happened, Albert? Party trick. Did you succeed? Was it successful? Yeah, everybody laughed. It was party time. Yeah, it was. Hey, gott, Andreas. Fint. Alles. The sick boy. Det är det fest backstage. Jag fick in i munnen också, annars inte. Ja. Det är så bra. Vad sa du? Känns det bra? Jag vågar inte. Det är verkligen allt hemskt sen igår som känns kommer skit. Ut från alla håll. Gött. Allt är bara skit. Vad känner sig Albert inför konserten? Dead. Dead. Du? Even more dead. How you feeling? Look at his eyes. Pojkar! Let's say cheers! Netherlands! Zwolle! Åh, Red Bull vodka idag igen! Skål in Zwolle, guys! Nej, alltså kroppen, om kroppen kunde tala så är det en sträng. Jag tycker vi tattar rätt nu. Åh, här är...
Vad för något squalor?